Lägenhet. Luftkonditionering. Lägenhet. Balkong. Källare. Badkar. Badrum. Klocka. Persien. Skorsten. Rengöringsmedel. Air conditioner. Disk. Spricka. Kudde. Dörr. Dörrknackare. Soptunna. Hiss. Ingång. Stängsel. Brandlarm. Eldstad. Blomkruka. Garage. Trädgård. Uppvärmning. Hus. Husnummer. Strykbräda. Kök. Hyresvärd. Strömbrytare. Vardagsrum. Brevlåda. Marmor. Uttag. Pool. Veranda. Element. Flytt. Hyra. Toalett. Takpannor. Dusch. Trappa. Kamin. Arbetsrum. Kran. Kakelplatta. Toalett. Dammsugare. Vägg. Tapet. Fönster.